Hotel Polonia.
Dit går linje 38. Det är en äkta låggolfsbank som du ser. Mycket elegant. Ah,
parna här eller? Jo, fyra finns kvar där. Men varför stoppar den där då? Nu befinner vi oss i Bytom och ska ta linje nummer 9. Och ge oss iväg ner till någonstans här neråt. Sen ska vi åka iväg hit någonstans och ta nummer 25 dit bort.
befinner vi oss i Korpsov. Där borta vänder 7, 9 och 10. Här kommer linje 41. Linje 17 och linje 40. Vi tar linje 40 till kvällen. Nu är vi på Katowice station.
vänder linje 41.
7 år. 18.77, klockan är nu 20 minuter kvar. 18.28.
linje 25 stannar ute på vischan. Vi väntar på linje 27, eller möjligen 28. Vi befinner oss där i bensin. Okej. 27, ja, och vi ska neråt här på 21. Ner till Sosnovyj. Vad fan heter det? Sen ska vi byta till en 15 som ska ta oss hem till Katowice. Okej. Nu gör vi det. Tänkar du? Den 22:an tog vi inte. Vi tar 21:an till stan. One more blåsning. Vi åker röd eller gul vagn? Gul vagn till sommaren. Ja, vi tar gul vagn.
Nu ska vi åka med linje 15 till hotellet i Katowice. Nu ska vi åka med 16, 21 och 24.